Och Darin får backa in igen. Här kommer Berggren som inte avlossar i första läget, men i andra. Och Wålemark får chansen, och det är 2-1 i Häcken! Ingång av Tobias Karlsson. Wålemark kan släppa bollen till Benny Traoré som är ren. Benny Traoré! Titta här. Här kommer Wålemark för 2-0. Fintar och skjuter i mål. Fortsätter att göra det bra. Det här bollen till Bengtsson som överlever den där tacklingen. Leo Bengtsson. Wålemark! Blir mål för Häcken? Det blir det. Det där gör det Häcken bra hela vägen. Det är återigen Traoré som gör det väldigt bra. Sen här... Bengtsson. En av dem som ska kunna driva upp det såklart. Här är Berggren till Wålemark. Tillbaka till Berggren. Och då kommer också kvitteringen. Gustav Berggren. Wålemark skickar in den här och den är bra. Det tar vi den! Bra, Berggren och Wålemark. Wålemark. Många spelare emot. Wålemark! Det är där! Oj då, här kommer Wålemark. Wålemark helt fri. Wålemark. Och 5-0. Det är 5-0 Häcken för ett Norrköping som rasar in. Wålemark in framför mål och i mål. Ja, typiskt sån där. Jeremejeff kanske det främsta hotet där inne. Ja, Berggren bra på huvudet också. Men det går hela vägen bort och den går i mål från Gottswill Ekpol. Karlsson. Bra, Wålemark tillbaka mot Jeremejeff! Som ju brukar vara som starkast första kvarten av den andra halvleken. Inför dagen har en tredjedel av deras mål kommit och här är det mål! Josef Nysmäll som han åker på samt som bollen går fram till Wålemark. Här kommer Patrik Wålemark för ett nytt ledningsmål för BK Häcken som tar ledningen för tredje gången i den här matchen. Och Patrik Wålemark. Tredje hemmahörnan. Martin Olsson med kvalitet. Bollen dansar på linjen innan den är över linjen. Häcken tar tidigt ledningen i den andra halvleken. Wålemark. Det man ska irritera sig på i AIK där är hur Berggren kan få stå så fri och nicka. Så nära mål. Här är Karlsson på efterkälken. Här är det läget.